Ja, välkomna till mitt i Europaparlamentet. Och här sitter jag med företrädare för Sveriges största muftdistrikt, nämligen från Stockholm. Ja, hur är läget? Mycket bra, mycket bra. Hur är det själv? Det är strålande bra. Solen skiner. Härligt, härligt. Mm. Men det händer ju väldigt mycket i Europa nu. Ni är president i Frankrike. Mm. Vad tror du om Hollande? Jag tror att han försöker lösa problemen genom lite större utgifter. Och problemet för Europa är att vi redan har för stora utgifter. Det vore så enkelt man kunde lösa Europas problem genom lite större underskott, så hade vi inga problem, därför att vi har underskott som räcker alldeles för långt. Exakt, han vill ju sänka pensionsåldern och höja marginalskatterna. Hur tror du det kommer påverka eurosamarbetet? Ja, alltså det skapar problem. Framförallt det stora problemet är om de inte kan hålla sitt budgetunderskott enligt de regler man har. Därför då måste vi faktiskt använda de reglerna också mot Frankrike. Och ibland har det varit lättare att göra det mot de små länderna, om man kunde spela till dem lite grann. Men Frankrike måste följa reglerna lika mycket som alla andra. Därför att annars drabbar det alla andra. Alltså vi har inte de här reglerna för att göra saker och ting svåra, utan vi har dem för att göra det lättare. För att lägga en grund för tillväxt. Och håller inte Frankrike reglerna, så gäller samma sak för Frankrike som alla andra länder. Nämligen att de får en tillsägelse och också i värsta fall ett straff. Just när det gäller de offentliga utgifterna så har EU varit väldigt hård mot vissa länder. Grekland till exempel, att de måste skära på utgifter. Samtidigt som EU själv ökar sin budget det här året och har antagligen gjort det ett antal år nu. Tycker inte du att det är lite dubbelmoral att EU försöker vilja att andra ska skära utgifterna medan man själv bara tar in pengar från dessa krisande länder? Nej, men det är lite olika frågor. För att för min del får länder ha hur stora utgifter som helst, bara de har sin budget i balans. Och de får ha vilken pensionsålder som helst. Bara de kan se till att deras ekonomi fungerar så de kan ha de offentliga finanserna i balans. Därför annars händer det som vi ser med Grekland. Det vill säga, misstron växer och de inte kan betala sina räkningar. Alltså det är inte EU som säger till grekerna att de måste spara, utan det är verkligheten. Mm. Alltså om du lånar på dig för mycket pengar och ännu mer pengar, och jag sen säger till att nu måste du lugna ner dig. Så det är inte mitt fel, utan det är du som har lånat för mycket. Och det är det som gäller med Grekland också. Om inte EU fanns, om vi inte hade de här olika stödpaketen, ja, då skulle allting bryta sönder i Grekland. Därför att vem skulle låna de pengar till deras offentliga utgifter? Ja, då skulle vi se ett riktigt sammanfall. Så i själva verket är det så att EU hjälper Grekland att förändra. Sen tycker jag att EU ska inte öka sin budget. Nej, det var det mest. Ja. Alltså, men jag undrar, Gunnar, det är ju många i Sverige, särskilt ungdomar, som upplever att det inte går att påverka Europapolitiken, att det är jättesvårt att mer förändra. Hur mycket påverkar du i ditt arbete? Jag tycker jag påverkar väldigt mycket. Både i detaljer av olika slag. Vi ska alldeles strax rösta om en rätt viktig sak när det gäller banklagstiftning. Där jag har fått igenom ett antal väldigt viktiga förändringar. Dels för svenska finansiella marknader, för att alla har sina traditioner och alla sina förutsättningar. Men också i det stora hela. Man kan påverka väldigt mycket. Jag tror att ett problem är att vi har för lite uppmärksamhet på vad som sker här. Jag brukar säga att detta är ett av Sveriges två parlament. Men tidningar och journalister, jag ska inte bråka med dem, för de är inte närvarande nu här heller. Men har en tendens att det är mycket enklare att bevaka vad som sker i Sveriges riksdag. Men likväl är det så att vi lagstiftar här för på sätt och vis mer i det svenska samhället än vad man gör i Sveriges riksdag. Mm. Bara att vi delar de besluten med fransmän, italienare, danskar och alla de andra. Och det förändrar vår verklighet. Där har ju ni fyra moderater en väldigt viktig uppgift att förmedla den politiken som ni beslutar över. Men för att gå till en annan fråga. I morse när vi landade här i Bryssel och vi alla satte på våra mobiltelefoner, så var det många som blev överraskade över informationen att nu har det plötsligt blivit dyrare att ringa, dyrare att smsa, att ta emot sms och dyra roamingkostnader. Och då reflekterar vi över att det är ett hinder i ett fritt Europa. Och vad anser du om det? Vad du visar där, det är hur viktigt det är att vi får en gemensam marknad. Det är inom telekom, men inom alla andra områden också. För annars dyker den här typen av problem upp. Att det är sådana regler där, och så blir det dyrt. Jag vill få undan alla den typen av gränser. Och har lyckats precis för två veckor sedan fått igenom en förändring av lagstiftningen som innebär att när du nästa sommar, 1 juli, det tar lite tid. 1 juli 2014 så kommer du kunna landa här eller var som helst i Europeiska unionen, och då kommer du kunna koppla upp det till det lokala nätet när du ska koppla upp det på internet, så att du kan surfa på det lokala nätets
bekostnad. Eller du betalar det lokala nätet. Det blir som wifi. Ja, fast bara det att runt om. Det var väldigt trevligt att få träffa er. Men nu så tänkte jag kasta mig vidare till nya arbetsuppgifter. Alltså, så säger jag bara. Tack så mycket. Tack själv.